En man har alltså anhållits som misstänkt för delaktighet i mordet på Olof Palme. Det meddelades för några timmar sedan, men inte vid en presskonferens, den som polisen har hållit varje dag sedan mordet, men som idag inställdes. Det här meddelandet kom istället från åklagarmyndigheten. Den anhållne mannen sitter just nu här på häktet i polishuset i Stockholm. Mannen, 35 år och svensk, är misstänkt för delaktighet i mordet på Olof Palme. Polisen var ikväll mycket förtegna om mannens identitet och vill inte närmare gå in på exakt vad det var hos mannen som väckt polisens misstankar. Jag kan bekräfta själva pressmeddelandet. Men det är inte polisen som har gått ut med det här? Åklagarmyndigheten har gått ut med det här meddelandet och vi vill inte säga någonting utöver vad åklagaren har sagt. Är polisen missnöjda med åklagarmyndigheten som har gått ut med det här? Naturligtvis inte. Kan det finnas fler anhållanden av den här typen som fortfarande inte är meddelade till pressen? Utredningen bedrivs lika brett som vanligt och vi hoppas att vi ska få fler anhållanden. Vad är skälet till att inte polisen idag vill säga mer om den anhållande? Det är rent spaningstekniska skäl. Enligt den anhållnes försvarsadvokat uppehöll sig mannen i centrala Stockholm vid tiden för mordet på Olof Palme för snart 2 veckor sedan. Efter flera förhör anhölls mannen igår kväll vid 8:30. Den anhållne är inte själv polis, något som tidigare påståtts. Han har ett intellektuellt arbete och han har en mycket klanderfri bakgrund enligt försvarsadvokaten Gunnar Falk. Han har en vad jag fått veta, en normal uppväxt. Han, som jag sa, ett kristet hem och han har en normal utbildning och ett vanligt arbete. Han tidigare förekommit i våldssammanhang? Nej, det har han inte gjort. Men han uppehöll sig vid mordplatsen och uppenbarligen har han inte alibi för natten? Nej, han har inte uppehållit sig vid mordplatsen. Han har befunnit sig i de här delarna av stan vid den här aktuella tidpunkten. Men har han alibi för det? Ja, som jag sa så har han umgås med ett flertal personer och huruvida de kan intyga vad han har varit vid varje tillfälle, det vet vi inte i nuläget. Men han har inte helt varit ensam under den här tiden. Hur upplever han det här nu att vara anhållen? Det är en jobbig situation. Och det är naturligtvis inte särskilt trevligt att sitta inlåst uppe på arresten. Och särskilt inte med såna här misstankar riktade mot sig. Advokat Henning Sjöström blev först kontaktad. Han är övertygad att mannen kommer att släppas snart, men han har förståelse för polisens arbete. Jag tycker att vi medborgare får, om vi befinner oss i närheten av en mordplats och när man inte har ledtrådar, då måste man ta allt som man kan komma över för att gå igenom. Och då får man medborgarna lämna upplysningar, så det är naturligtvis inte ett onödigt anhållande. Det är en led i den plikt som polisen har. Det var Henrik Gårdstedt som intervjuade.